Jag kom just på nu att egentligen så ska man rakt här. Så ska man egentligen fixa till lite med taket. Men jag vet inte hur man gör det där. Så ni är rätt klara med det här. Som sagt. Men jag kom just också på att om man vill ha det mer lite exakt så kan man ju sätta sina animatronics här också. Men jag pallar inte den nu. Så sätter man några lampor också som tänds då direkt när man drar i spaken. Ja, då är det allting där. Och sen vill jag också visa er någonting innan jag slutar med den här guiden. Och det är här den första pizzerian. Då har jag faktiskt någonting som jag visar er. Så man, jag fixar inte till här. När man går upp hit så kan man gå igenom så här minecarts. Sen gå ut. Så om ni kollar här inne så ser ni en Golden Freddy. Sen kan ni bara gå tillbaks genom minecartsen igen. Där så ni kommer, oh my god. OMG. Typ sådär. Och sen så fixade jag sån här flashing lights också. Och det så gjorde jag genom att jag har sån här. Och vi tillbaks hit till det här stället. Så ser ni här att dessa sakerna, typ den här, den blinkar typ inte alls. Men så kommer den här saken att blinka så här. Och så går den så, och så blinkar dessa tre. Så den här blinkar jättemycket, den här blinkar jättemycket, den här blinkar jättemycket. Och så kommer de här till den här strålningen, den kommer hitåt. Och då är det så här att den skickar strålning ut till, som sagt, ut till hit. Men det alltså gör så att den här blinkar. Och då är det så här att då, så att den här blinkar väldigt mycket. Och så fixade jag till lite här inne också som man har det här i. Okej. Sen ja. Det var väl mycket. Tack för att ni tittade. Och så sen.